Pot. Ett. Två. Kör. Då blir det en korrekt start här i lopp 24. Där det är strid om ledningen. Andra utredning nummer 2, Mazarin Vie. Utredet är det nummer 3, Coleman Shaggy. Avancerar i spåren nummer 6, Gina BT, som är ute i tredje. Det är galopp för nummer 4, Ripadals Janko. Andra spår är nummer 6, Gina BT. Väl utdraget fält, tilläggen var dryga även här. Hästarna längst bak, de startar ju med 140 meters tillägg i den här specialan, lopp 24. Andra spår är det nummer 6, Gina BT, som väg mot ledningen. Utvändigt angriper nummer 8, Torlängas Mirror. Nummer 8, Torlängas Mirror, tar över ledningen, följer nummer 6, Gina BT. Tredje nummer 2, Mazarin VG. Därefter nummer 3. Diskvalificerad nummer 12, Romeo och Julia Björklund. Galopp nummer 2, Mazarin VG. Snabbt just nu går nummer 14, Mycella. Lucka till Anders med nummer 6, Gina BT. Så följs av nummer 3, Coleman Shaggy. Vi repeterar, diskvalificerad nummer 12, Romeo och Julia Björklund. Diskvalificerad nummer 4, Ripadals Janko och Amelia Andersson. Allt jämt med nummer 8, Torlängas Mirror i ledning, lucka till Anders med nummer 6, Gina BT. Strid om tredje platsen. Det utvändiga nummer 14, Mycella, pressar på. Det är nummer 8, Torlängas Mirror, som har greppet i det på upploppet, det är lucka till Andres. För tillfället nummer 6, Gina BT. Följs av nummer 14, Mycella. 14, Mycella går snabbt på väg fram till andra platsen. Med Jolsson vänder sig om och tittar. Vad blir ni av? Nummer 8, Torlängas Mirror vinner. Följer nummer 14, Mycella. Tredje mål nummer 6, Gina BT. Och nu följer 8, 14, 6.